Ja, det är dags att gå igen. Ja, nu kan vi gå upp på det här. Ja, sol är det i alla fall, men lite blå. Idag var det kyckling. Soppa, ja. Ja, med efterrätt var det. Ja, ni ser trafiken här nere. Massa. Ja. Fila ner, det är fulla fila ner. Nu ska vi upp här. Kan vi visa, här har vi en backe. Backe. Eller hur? Ja. Och de andra kan vi berätta, vad gör de nu då? Som inte... Jonas heter. Ja.